välkommen tillbaka till Naturliv. Idag är det torsdag den 14 januari och vi har haft en riktigt kall natt här uppe i Norrbotten, norra Sverige. Vi hade på något ställe ända ner till minus 43 grader. Kallt. Men där jag bor har vi endast haft minus 27. Det är kallt nog. Det börjar bli varmare. Vi har bara minus 22 nu. Så det verkar som att värmen kommer tillbaka lite. Det har varit en fantastisk morgon. Som ni såg så har himlen varit alldeles rosa. Och vad händer idag då? Idag sitter jag och kollar igenom internet. Kollar på sommarens eventuella utflykter, äventyr. Och då menar jag vandringar, jag menar tältningar. Jag menar husvagnsturer, fisketurer. Och jag har fokuserat mot Norgegränsen till i princip. Så vi får se om det blir så att jag har möjlighet att fara ditåt i sommar. För nu på måndag den 18 januari kommer jag börja en testutbildning som håller på i 3 veckor. Och det är en testutbildning inför en utbildning som ska starta direkt efter testet om man klarar testet. Och det är en lastbilsutbildning. C-körkort. Så klarar jag testen nu efter 3 veckor. Då hoppar jag på utbildningen direkt. Och den kommer sträckas över sommaren och in på hösten. Så då blir det inte så mycket spontana veckoturer när man är upptagen hela veckorna. Så då blir det helger. Men det ska nog gå bra det också. Så det är väl vad som händer just nu. Sen har jag även haft problem med min dator som jag sa. Den har inte kraschat. Men jag har inte nog med minne i den längre. Mina filmer kräver mycket minne. Arbetsminne. Så jag måste nog ta och fixa en ny. För den jag har är ju några år och den andra jag har jag för foton. Så den vill jag inte förstöra totalt. Så vi får väl se här framöver vad som händer om det blir en ny dator. Så länge får jag sitta och vänta medan filmen hackar sig igenom redigeringsprogrammet. Så det kan ta några dagar innan man får ut en film om den bara är någon minut. Men jag får stå ut. Sen vill jag även tacka er prenumeranter för att ni tittar och att ni prenumererar på den här kanalen. Samt att ni kommenterar och frågar om utrustning och diverse saker. Det kommer även frågor på andra sociala medier. Och jag svarar även där så gott jag kan. Och har ni några frågor, ställ dem i kommentarsfältet nedan så svarar jag så fort jag kan. Eller så mejlar ni till naturlivinorr@gmail.com. Så svarar jag där så fort jag kan. Men nu ska jag återgå till att planera för mina sommarutflykter. Så ha det bäst så länge, så ses vi snart igen. Hej då!